I uppgiften 21-21 så vet jag det att andelen gift i avfallet är 4,7 ppm och 4,7 ppm. Det är detsamma som 4,7 gånger 10 upphöjt till minus 6. Jag har skrivit om det i decimaltal och andelen då. Sedan så vet jag att det produceras då totala mängden då. Den var på 860 ton. Det är detsamma som 860 gånger 10 upphöjt till 3 kilogram. Det vill säga lika med 860 gånger 10 upphöjt till 6 gram. Här så gör jag bara enhetsomvandlingen. Jag tar inte hänsyn till hur jag skriver den här 10-potensen. Jag är medveten om att jag skriver den på ett felaktigt sätt. Men eftersom att det här inte är mitt svar utan min beräkning så brukar jag inte skriva om det. Därför att jag känner att ibland så skriver jag fel när jag gör de här omvandlingarna. Och det är onödigt att riskera någonting förutom just i själva svaret. Så jag tar den här totala mängden avfall. 860 gånger 10 upphöjt till 6 då. Och så multiplicerar jag med den här andelen som ska vara gift. 4,7 gånger 10 upphöjt till minus 6. Och när jag gör den där beräkningen så får jag 4,042 gram per år. Eftersom att den totala mängden sopor var ju per år. Så får det alltså 4042 gram per år. Så mycket gift produceras vid den här fabriken. Och ett år är lika med 365 dagar. Eller dygn. Så då tar jag den totala giftmängden 4042 dela med 365. Och när jag gör det så får jag 11,07 gram per dygn då. Och det avrundar jag till två värdesiffror. Så 11 gram per dygn. Så mycket gift släpper den här fabriken ut.